Tjinglongan och välkomna till den här videon. Ja, det var ju ett tag sedan ni fick se Jarisen på kanalen. Den var ju borta från oss, jag ska inte säga ett år, men det blev ju en liten money shift och motorn gick åt helsike och sådär. Det har vi gjort en annan video på. Men nu håller jag och Janne på att vinterpreppa den lite. Ulins har varit på att skruva på den också. Och jag tänkte ni ska få följa med, så ska vi berätta lite om Jarisen. Vad det är, vad det är som är gjort och allting sånt där. Det här är ju då en Jaris GR från år 2020. Så den är ju snart 3 år och vi köpte den ny. Och det var en av de, tror jag, första levererade i Sverige. Så det var jättekul. Vi har haft fantastiskt roligt med den här bilen. Både sladda med den uppe i Funäsdalen på is. Vi har kört jättemycket bana med den. Och bara haft hur kul som helst egentligen. Och det är ju en av få bilar idag i någon form av vettig prisklass som har alla de här roliga grejerna man kanske vill ha. Alltså fyrhjulsdrift, turbomaskin, nätt liten rolig och bara jäkligt härlig att köra. Och våran är ju väldigt modifierad. Och det har vi ju liksom släppt i massa videos tidigare. Men självklart så ska vi ju kanske berätta allt igen då för er som inte vet om det. Men det är en Yaris GR i grunden, det är 260 hästar, trecylindrig, 1,6 liters motor, lämnar 260 häst original. När vi bänkade den så lämnade den 259 först, och sen när den hade gått typ 200 mil, då var det 264 eller något sånt där i JRMs bänk. Men vi har ju som sagt inte hållit den speciellt original, utan jag tänkte vi börjar på utsidan då. Och det som är ganska striking om man har sett de här bilarna, så har ju vi då ett TRD-kit, alltså Toyotas original bodykit på den, som innefattar frontspoiler, sidokjolar, och sen så är det även en liten läpp som ska sitta där bak. Men vi har en vinge på våran. Jag har ingen aning om vart den är ifrån, utan jag såg en Shmi 150-video. Och då var den länkad i beskrivningen. Sen är den väl lite sådär. Jag tycker den ser cool ut. Kanske finns väl andra snygga grejer också. Men det är i alla fall på utsidan. Sen har vi... det är ju kolfibertak på de här. Så de är ju 10 cm lägre i taket än vad en vanlig Yaris är. Och de här, man ska inte jämföra de här med en vanlig sån där typ hemtjänst Yaris. För att det enda som jag tror den har samma som en vanlig Yaris är backspeglar, baklampor och framlampor. Sen är allt annorlunda. Så det är ju liksom kolfibertak, det är väl aluminiumpaneler, som sagt fyrhjulsdrift, och det är en riktigt rolig fyrhjulsdrift. Så du kan ju ställa den, när man drar igång den standard, då är den 60-40, alltså 60 fram, 40 bak. Ställer man den i track så är den 50-50, och i sport är den väl 70-30 om jag inte är helt ute och cyklar. Så 70 bak och 30 fram. Och det är ju en riktig handbroms på den, om man ska säga. Så när du rycker i handbromsen, då ja, kan du sladda runt ordentligt liksom. Så att det är riktigt kul. Det som är roligt är att Tommy Mäckinen har ju varit med och tagit fram bilen. Och det som står bredvid mig här är ju en Tommy Mäckinen edition. Så att man känner faktiskt lite likheter mellan dem. Sen så normalt sett på sommaren, då åker vi ju med ett par racefälgar. De är 9,5 tum breda tror jag, så åker vi 265 hela vägen runt. Det sitter ändlös skiver och belägg på bilen med lite andra slangar och sånt. Fullt HKS-avgassystem med downpipe och hela grejen. Och sen så har vi Cuscos typ så här kylgrejer till diffar och sånt. Lite... det vet nog du Kevin vad det heter, när man sänker sån här lower control arms. Det är i alla fall så att man, när man sänker och sånt där. Och sen har vi åkt ett KV-chassi på den tidigare, ett trevägs KV-chassi. Det är ju faktiskt precis utbytt nu av Elin, som har hjälpt oss att modda bilen för vintern. Så de har byggt om ett par road and track och skimsat och gjort ordning allting inuti. För att den ska bli ännu mer bete sig som kanske en liten VRC-replika då, eller vad man ska säga. Så en liten budget-rallybil har det blivit nu under vintern. Och på vinterfälgarna så har vi ett par OZ Superturismo Aero, tror jag att de heter. Som är lackade i bilens färg. Den är ju lite så här pearlvit. Och så kör vi vanliga dubbdäck. Men tanken nu är faktiskt att vi ska ta ett steg längre. Sätta på mindre bromsar fram och sånt, så att vi kommer kunna få på 15 tummare och kunna åka med isdäck. Så det var därför också Elins hjälpte till att ställa in den så den ska niga fint. Vi ska kunna studsa över lite vallar och lite andra grejer. Nu blev den ju inte riktigt så låg som de hade hoppats. Men vi ska väl kanske ändra lite i fjädrar och sånt där. Så det är lite på test. Vad är det mer gjort på utsidan annars? Det är ju inte så jäkla mycket. Vi kör ju PPF på den såklart, som lite skydd. Inte helt, utan det är
full front och sidorna och sånt där. Sen är det ju våran egna Tearshine livery. Det är väl typ det vi har gjort på utsidan. Man ser ju ganska tydligt här i fronten också att det sitter en större IC från HKS. Och sen så sitter det en hel oljekylare där också. Heter det hel? Ja, står det i alla fall. Så det sitter en oljekylare där. Annars så vi har tonat ner lite loggorna. Vi har lagt på lite wrap här. Vi har faktiskt också wrappat taket, för vi drog av originalwrappningen, men det var så jäkla dålig finish på det. Men under wrappen så ser det likadant ut, det är ju sån här forged carbon. Så som jag förstår det så ser det typ spillbitar när de bygger någon Lexusbil som blir till taket. Annars på insidan, vi ska ju såklart dammsuga och fräscha, det kommer ni få se i videon när vi gör ordning lite på insidan också. Men vi har bytt till två schyssta Recaro-stolar, för det är ju... Annars gör ett GRs typ stora grej att man sitter ju så jävla högt i de original. Så att det är ju en sån här lowering kit då, så vi kommer ner lite lägre. Vi har också slitit ut baksätet så att vi har någon sån här rear seat delete kit. Nu väger ju baksätet typ 0 gram, men ni som åker de här vet ju att man kan typ ändå inte sitta fullvuxen där bak. Och sen så har vi ett lättvikt batteri. Alltså många av de här grejerna finns ju i alla videos där vi har gjort på det tidigare. Vi har även en CAE-shifter alltså, så att vi får lite tajtare spel med allting. Annars är den ganska original här på insidan. Vi har även en sån, bara för det kommer jag inte ihåg vad den heter, men den här displayen så att vi kan få upp och se lite turbotryck och lite varvtider och lite andra såna grejer också. Sen så kör vi ju fyrpunktsbälten på båda sidorna i vanliga fall. Nu sitter det bara på en sida. Men annars så är det ju fan, det är ju som sagt, det har ändå gått 3 år. Det har ju typ inte kommit någonting. Förut var det ju Subaru, Evos och kanske någon Audi och sånt där som var så här lite super hot hatch-grejen. Men det släpps ju nästan inga sådana roliga bilar längre. Så det här är ju fortfarande, jag tror att det här kommer vara en framtida klassiker också. Vi kommer ju behålla den här för vi tycker fortfarande att den är svinrolig. Men egentligen kanske där vi har moddat den mest är väl under huven som det är nu. Och sen såklart under till också. Vi har bytt bussningar, lite krängningshämmare. Vi har typ gjort det mesta. Vi har ingen sån här verkline-kit eller något så här solida grejer under till. För vi använder ändå bilen till vardags. Den går ju året om egentligen. Men vi hade ju ett litet missöde som sagt 2022 på Yap Days. Där gick i fel växel och vi klöv hela blocket egentligen. Så det var ju lite fail. Så där under huven nu så ser jag om Janne får upp den. Så. Det tog en liten stund för vi hade tänkt att vi skulle hitta en bäggad motor. För bilen har gått strax över 2000 mil. Själva bilen och det är inga blygsamma mil heller. Så det hållit ihop hur jävla bra som helst. Men mekanisk miss är ju inte så mycket att göra åt. Jag var faktiskt tvungen att köpa en helt ny motor. Vilket ju var oväntat dyrt måste jag säga. Fan vad mycket dyrare än vad jag trodde. I och med att den bara är 3-cylindrig och sådär. Men så att vi fick bita det sura äpplet, köpa ny motor. Och i samma veva då så passade vi på att göra det som de flesta ändå gör när man trimmar dem. Och vi hade det innan också. Alltså man byter fjädrar och retainer så att den orkar varva och hålla sig lite på varv. Vi passade också på att slänga i ännu lite ballare kammar än vad vi hade innan. Vi hade fjädrar, retainers och kammar tidigare. Ingenting gick att återanvända efter raset. Och sen så passade vi även på att skicka ner turbon till Turbotechnic. Så att det är deras 500-hybrid-kit. Och när JRM bänkade bilen så lämnade den drygt 450 häst en extremt varm sommardag. Så jag tror att den är väl i alla fall... Jag vet inte vad buttdynon säger, för det man vill med de här är att man håller ner vridet lite. Tidigare hade vi 385, nu har vi väl kanske sett att vi har någonstans mellan 460-480 i den då kanske. Men man vill hålla ner vridet lite, för det är lite att lådorna i de här bilarna inte riktigt håller måttet, verkar som när man börjar pusha på ordentligt. Och sen så ska man också tillägga det här med att man kan få i lite fel växel med den. De har ju slutat hyra ut dem nere på ringen som jag har förstått det som för att det har varit så många missöden med att folk gått från femman till tvåan och så går till fyran och sånt där. Så det är väl kanske inte det bästa med den här bilen, själva växellådan då. Men jag tror att den lämnar någonstans som sagt 460, 480 och 520, ja, 530 någonting i vrid. Men varvar jättehärligt, drar som fasen hela vägen in i varvstoppet. Så att vi skickade in turbon som sagt i Turbotechnic som har byggt om då originalturbon. Så att det är ju en hybridsnurra som sitter i den. Pian var schyssta och det har vi haft länge, ett Venturi insug. Ger lite ballare ljud och lite roligare sådär. Och sen som sagt har vi oljekylare, vi har IC.
Jag har lite kusk- och krängningsgrejer och sen så sitter faktiskt ett Motec-styrsystem i den. Och när vi började trimma den här bilen, då gick det inte att komma in i mjukvaran. Idag kan du komma in i och göra en vanlig mappning på bilen. Så det är ju kanske lite mer prisvärt, men Motec är alltid Motec. Och då, på den, då var det bara Motec vi kunde välja på. Nu finns det väl Cyvex och massa andra styrsystem också. Så att vi kan ju göra egentligen vad vi vill med den här. Så att vi har ju alla möjliga antilagg, vi har flera olika mappar, vi har massa olika grejer med den. Men det som fortfarande är med bilen är, de väger ju typ strax över 1200 kilo nu när vi har viktlättat den lite. Och då med bra effekt, och den är fortfarande så satans rolig att köra. Så att jag har svårt att hitta någonting ungefär samma prisklass som är nymodern, som är lika kul som den här är. Och har ni någon bra idé så får ni väl kommentera det här nedanför. Jag såg att vi har någon cooling plate här också, jag vet inte hur mycket den gör, säkert ingenting. Det sitter som sagt, vi har Cuscos där typ lite större oljelock för bakdiffen. Vi har fått den någon gång faktiskt gå ner och bli tvåljusdriven. Men som jag fattar det som nu när det har gått några år, så är det sensorn sitter på utsidan och mäter yttertemperaturen märkligt nog. Så det verkar inte vara att diffarna går för varmt. Däremot så oljekylare, det behöver man ju alltid ha om man ska åka lite bana och sånt där. Och jag är också riktigt imponerad över tiderna som vi har satt med den här bilen. Alltså superkonkurrenskraftiga tider när vi faktiskt hade mindre effekt än vad vi har nu. Så att det är ju, man åker ju typ samma varvtider som en GT3 eller en liknande. Så det går att åka riktigt jävla fort med den här. Och ni som känner till Danne från Bandhagen, som är ytterligare lite snabbare än vad vi är. Han har ju dragit till med någon rökartid, en 24 någonting på Mantorp. Vi har kört en 11 på Gelleråsen, då hade vi bara 385 häst i bilen. Och vi åkte själva en 27 tror jag, med 385 häst på Mantorp. Vilket jag själv, det är min jag är sämst på den banan, så jag är skitnöjd med den tiden. Men annars ser det ju bara att den funkar jäkligt bra. Jag tycker fortfarande att den ser jävla cool ut. Och sen är det kul att man kan förändra den så att man kör vinterläge, höja upp den som fasen. Verkligen kunna dra ut och sladda med den i snön, medans på sommaren vrålslammad, ser skitbrutal ut, breda däck och bara very nice liksom. Men vi kan väl kolla lite på insidan, kan jag förklara de här olika lägena och det som vi har, så vi kan åka lite olika mappar. Och innan vi drar in, så är det under tiden, ni såg ju här att vi tvättade bilen ordentligt, gör en liten så här skön förprepp inför vintern. Under tiden här medan jag pratar så håller Janne på att lägga våran Refract V3 som är grymt enkel att lägga, jäkligt bra skydd och ja, kommer hålla sig en bra stund där under vintern. Och det är nice, man kan toppa på lite med kanske Amplifying eller en Apex Plus eller någonting sen. Och sen så vet vi inte, vi ska ju behålla den här bilen nu. Och det finns ju sjukt mycket balla grejer att köpa nu, så vi får ju se vad vi kan göra. Det finns ju framskärmar i kolfiber med världens jävla grejer. Det finns ju ännu mer brutala breddningskit. Jag är ju svag för den här Bamse VRC-vingen man kan köpa. Men den tycker inte jag, fan, då måste man nästan ha hela breddningskittet för att det ska bli bra liksom. Men våran plan under vintern är väl att ha en ganska hög, på med några rallystänker och lite sådär. Och har ni några bra idéer så får ni kommentera här under, för det finns ju sjukt mycket snygga Yaris här nu faktiskt. Jag menar, man kanske ska wrappa den i någon färg, man kanske ska göra något kul. Men som sagt, på insidan ser jag skifter och grejer, annars är den ganska stock förutom stolar och sådär. Men det som är jäkligt nice är ju att vi har ju tre olika effektlägen som det är nu. I normal så lämnar den någonstans 350-ish. Ställer vi över den i track där drivningen är 50-50, då lämnar den drygt 400. Och klickar vi över den i sport så lämnar den, ja men som jag sa innan då, någonstans 460-480 någonting. Vi har ju även så man kan köra flat shift med bilen, alltså bara hålla full gas och riva i växlarna. Vi har mappat om den här slipgas, den heter IMT den här bilen. Och ni som har kört den original vet att den är rätt seg, så när man växlar så ger den ju mellangas. Så det är lite omfixat. Sen så har vi så vi kan köra lite olika modes och grejer. Och trycker vi på IMT-knappen då har vi riktigt antilaggsystem. Och det är ingen så här korvkiosk-varianten. Utan den ger oss bra med boost ungefär en och en halv sekund mellan växlarna. I och med att lådorna är kända för att kanske inte tåla allt stryk i hela världen så brukar vi inte bara slita i grejerna. Men annars som sagt, det är ganska stock, och när vi kör bana med den då kör vi alltid sportläget så den driver på mest bak. För det är så jäkla mycket mekaniskt grepp i den här bilen så att det funkar jättebra. Är man ute och sladdar bara lite snön, ja men då kanske trackläget är roligast då, 50-50. Och alla säger att den är så liten och så kort hjulbas och allt sånt där, men det är ju inte det. Den har faktiskt längre hjulbas, eller om det är samma eller om den har längre än vad Porsche 992 har.
Och den har längre hjulbas än vad en MK5 Supran har. Så att den så jäkla kort i hjulbasen är den inte. Men det är ju också, det är inget överhäng. Så man har ju verkligen superkontroll på bilen när man är ute och kör. Sen så har vi på ratten olika lägen. Men det är där vi har launch control och ja, men med allt runt omkring liksom. Men annars är det som sagt, den går skitbra. Så jag tycker inte alls man behöver så mycket mera mos. Det som hade kanske varit jäkligt kul, det är ju många som har gjort det, men det är ju en rätt ansenlig summa. Vi får väl se vad det kan bli framöver. Men det skulle ju vara om man kanske får i en säcklåda eller någonting i den. Det hade varit riktigt kul. För att nu har vi lagt ner så jäkla mycket pengar på den här bilen och tyvärr med det här motorraset så blir det så här, fan nu behåller vi den liksom. Det här är lite Tershine DNA över den här bilen. Så den kommer nog vara kvar ganska länge, så får vi se vad man moddar och fixar med sen då liksom. Men vi fortsätter på utsidan då, och då, vi har ju varit med om lite missöden, det är ju inget att hymla om. Fan, våra bilar ska ju användas, vi tar väl hand om dem, men vi kör dem hårt också. Så att, dels har faktiskt front och skärm är utbytt på den här bilen. Efter att vi var i Åre och körde på isbanan en gång så dammade jag rakt in i väggen, knäckte allting, som tur är kom vi hem. Sen när vi var i Funäsdalen så bjöd väl jag på att damma av där också. Och då slet vi sönder hela sidokjolen. Och fan, vi hade sönder en fälg då. Nej, det var kanske frontspoiler och sidokjol igen då. Sen så såklart så har vi ju haft sönder någon ruta och sånt där. Men jag tycker annars rent mekaniskt så har ju bilen bara gått flawless. Alltså, den har gått drygt 2000 mil och det är som sagt inga jävla snällismil. Alltså. Sen har ju vi såklart servat den kontinuerligt hela tiden, bytt oljor, bytt alla vätskor, allt i drivlina och sånt där. Dubbelcheckat allting. Men den har fan fått äta. Vi är ju många grabbar och tjejer här och när vi har varit på trackdays och så, alla kör och allt runt omkring. Så jag måste ändå säga att jag tycker det är ett jävligt grymt paket för ändå en vettig peng. Det är fortfarande mycket pengar för en sån här bil. De kostar väl, jag tror de har gått upp i pris. Vi prisade någonstans runt 400 ny, vilket ju är mer moderna mått mätt, det är ju billigt för en bil. Med tanke på att allt kostar typ en halv miljon, vad man än tittar på. Framtidsplanen är ju såklart att vi ska fortsätta bygga på bilen. Så det vore skitkul om ni som tittar har lite tips nedan vad ni tycker ni ska göra. Jag är ju svag för de här skärmarna. Jag har faktiskt beställt ett par lite mindre speglar, lite mer i stil med Evon. Alltså lite mer så här VRC-stilen på speglarna. Det är väl om man sen, jag vet inte fan om jag vill börja kapa i bil och grejer för att bredda. Det är ju coolt, men fan det är ju så här no return när man ska göra det sen då. Det kan ju se vara jävligt kul att göra. Annars såklart, något jag kanske glömde att säga, bilen är från början en Trackpack Edition. Så då har du ju bromskylning här i fronten som går rakt in. Vi har ju stöttat på med rejäla endless grejer. Och jag tycker bromsar och allting sånt har funkat jättebra. Vi kör endless vätska i den också. Och sen som sagt då, årets lilla tweak här är ju att vi har gått över till Öhlins. Och ni som följer oss vet att vi har Öhlins på varenda bil vi har nu. Det är lite once you go Öhlins, det går inte att åka någonting annat. Alltså så jävla enkelt är det. Så de har varit schyssta att bygga om där ordentligt. Och sen såklart så bygger vi om det igen till våren så att vi fortsätter använda oss av Öhlins. Så dissar vi KV, vi åkte väldigt fort med det, men jag tycker Öhlins är något annat, alltså mycket mer raffinerat och sånt där. Ska man ha några så här grejer man kanske inte riktigt älskade med bilen eller älskar med bilen. Så ett, ni ser om ni kollar in där Janne sitter, så har vi ingen backspegel, för det går ju fan inte att se ut i bilen med backspegeln i. Så vi kör en liten så här biltema backspegel, vi bara sätter fast i rutan. Sen vet jag att det har kommit massa fix för det, man kan flytta upp och sådana grejer. Infotainmentsystem och stereo är ju helt katastrofdåligt. Den har ju CarPlay med sladd. Och sen så är det faktiskt en grej som, jag blir inte klok riktigt på styrningen i det. Alltså, den är nice, men vi har ju varit med om på bana till exempel att alltså, servon orkar liksom inte riktigt hålla emot, så den håller på att dunka lite i det. Och det är ju inte samma precision som en gammal hedrig hydraulisk styrning, men det får man ju ta liksom. Det är väl Porsche och någon till som lyckas göra de här elektroniska styrningarna riktigt, riktigt bra. Renault på sina Trophy R-modeller, det är också magiskt. Men hoppar man in i gamla Evo 6, Tommy Mäckinen, ni som har kört den vet hur det ska kännas på riktigt liksom. Så det är väl inte heller fantastico. Den är inte så bränslesnål. Den låter ganska mycket där inuti, men det är lite skitsamma. Jag blir bara mer och mer sugen för varje gång jag ser den och bara gå all in och göra ännu mer av den och verkligen göra typ en rallybil för gatan. Men annars så är det väl som sagt, vi har lagt på lite refrakt på bilen nu för att skydda den ordentligt. Vi har spolat rent, gjort fint i hjulhus,
Bara fräschat upp den lite för att kunna dra ut och sladda med den ordentligt. Janne går igenom lite insidan, torkar ut, vi ska dammsuga den. Och sen så kommer vi faktiskt avsluta med våran Enhance, alltså vår nya interior dressing som bara fräschar upp plast och gummi, ger lite UV-skydd, blir antistatiskt och bara håller sig riktigt crisp. Så att ja, den här videon var ju mer bara en enkel, gå igenom lite vad som är gjort med Yarisen, klassisk liten tvätt av den, lite tillsnyggning och sen så hoppas vi nu bara på att här i Stockholm att temperaturen sjunker för att just nu är det så här 1-2 plus ute, inte jättekul att dra ut och gegga runt med den här utan nu vill vi ha 10 minus, massa snö så vi bara kan hinka runt med den här som aldrig förr liksom. Men hoppas ni gillade videon, glöm inte att kommentera, prenumerera, gilla, dela alla såna där grejer och kommentera gärna vad ni tycker att vi ska göra med Yarisen för nu kommer den här bli kvar och vi kanske bara ska gå all in då, säcklåda, ännu mera mos, världens jävla breddningskit, på med ännu ballare grejer, det får ni bestämma så att kommentera gärna det så syns vi framöver.